Thank you.
Thank you.
Orion. Vediamo se andrà. Men jag blev kvar här inne en stund till, så att ska de komma in idag i alla fall. Ja, okej. Okay. Precis. Just det. Ja, men då säger vi vad det blir. Men som sagt, det blev ingen fastlands. Det var nog max-test, så jag fick en klov och förkyld. Så att jag finns ju tillgänglig i fall att du är upptagen med något. Jajamän. Ja, precis. Ja, just det, precis. Ja, men då vet vi vad som är på gång. Jajamän. Ja, precis. Ja, precis. Om någon timme här borde jag. Ja, ah, just det, precis. Ja, men då är det på gång i alla fall. Ja, men. Ha det gott så länge. Ja, men. Hej.
Ja, jeg måtte jobbe. Jeg orket å handle om en time, skal jeg si. Så det bor jeg hjemme. Ja, og jeg så vi hadde et visst samtale på hans søske. Yes. Ja, men. Hei.